Varmt välkommen till avsnitt 93 utav min RTG. Och idag så packar vi vår dyraste Predtots någonsin. Får vi in en tots här, då avgår jag. Kom igen, 87 gånger 4. Vi har en tots, kom igen nu då. Kom igen nu, spansk mittback. Vi har dubbel va, vi har börja med Paredes. Snälla var tots nu då. Vad Premier League menar jag. Greenwood! Det där är väl asnice! Eller? Hon kanske inte kostar jättemycket. Men vi har dagens första Premier League Team of the Season i Greenwood. Hon kan nog vara en riktigt, riktigt fin CDM faktiskt. Vad kostar hon då? Bara massa duplicates. 150k. Det är inte jättemycket. Det är inte jättemycket, men det är i alla fall en tots ifrån tjejernas Premier League. Det där är riktigt nice alltså. Har du också tröttnat på att möta lag som dessa i FUTchamps? Gå in på USNY i så fall och köp FC24 coin. De är både snabba och pålitliga. Och de har även extremt bra omdömen på Trustpilot. Glöm inte att använda koden OKA för att få 6% på hela din order. Där vi skickar in massa exchange. Det känns jäkla onödigt egentligen med exchange. När man kan göra fina spel-SPC och så. Vi tar det till 87x4. Kom igen nu. Back to back tots. Synd. Chile, vi har börjat med en Endler. Vi börjar med en Endler och sen har vi såklart att vi har dummen där. Vad har vi sen då? Nej, Ter Stegen 89. Båda är duplicates, tror jag. Två målvakter har vi där. Kan vi ha en till? Kan vi ha resten 88 också, eller? Fasen, ska vi påbörja Havertz, eller? Alltså, det är så mycket fodder vi skickar in till exchange. Alltså, det känns så onödigt. Det känns så onödigt om jag ska chans. Om jag liksom innan känner att spelaren inte är tillräckligt nice att göra. Och sen så lägger jag in 1,8 miljoner i eller 1,2 i fodder liksom på honom. Visst, det är inte mycket så. Men då kan vi istället göra exchange och försöka packa ännu mer tots liksom. Det är väl ändå roligare. Det är totsen vi vill åt egentligen. Vi tar det till 87 gånger 4 på det. Kom igen! Vi har en tots! Premier League nu! Premier League den här gången! Vi börjar med Endler. Vi börjar med Endler. Snälla nu då! Snälla, snälla, snälla! Ge mig en Premier League tots. Snälla, snälla, snälla. Vem fan är det där? Muslera har vi där. Den uruguayanska legenden. Vi får en ny tots i alla fall i Muslera. 92 rated. Bra folder och så liksom. Men det är ju inte... Det är inte riktigt vad vi vill ha. Jag finns inget jag vill göra och då är ju ändå exchange nice att skicka in i liksom. Det kanske finns några så här andra spelare precis som kom igår typ. Ramirez, konstig playstyle. Alltså jag har höga inte förväntningar, jag har höga krav. Ramirez bara för fodder, det är faktiskt sant. Är det en trupp på Ramirez eller? Två trupper. Men vi kan skicka in här faktiskt. Vi kommer ha mycket 83er och sånt. Där då. Mycket bra, mycket bra. Nej, det har vi inte va? Skitsamma. Vi skickar in det där. Jag vet inte om vi får med alla. Jo, men det var ju Endler. Det var bara Endler som var duplicate här nu. Vi gör så där. Vi gör det jäkligt, jäkligt bra. Vi hämtar det hem. Mayra Ramirez hämtar vi hem. Vi hämtar hem. Alltså, som sagt, jag vill inte göra Havertz. Jag tycker inte han ser så bra ut för den pengen. Och då skickar vi in lite duplicates in till, ja men, random spelare precis. Som är hyfsat billiga liksom. Använder vi dem inte. Då är det liksom bra folder plus att dessa kort är ju live. De kan bli uppgraderade. Så att det är en liten investering till framtiden så. Vad ska vi ta då? Vi kan ta något annat paket nu. Vi kan ta 83x5 anfallare. Ingen tots. Tjena Blerton. Är det Hegerberg va? Det är det. Det är Hegerberg. Riktigt nice där. Jag tror också hon är också duplicate down. 89 exchange är faktiskt otroligt, otroligt nice här. Vi har vårt tredje Team of the Week-spelarval. Vi skickar. Vi skickar. Oj. Vi har Chani, vi har Orsolini, vi har Georg. Ja, men vi tar det till. Alltså, vi har ju mycket sån här paket som helst. 87x4, det är ju fantastiskt där. Kan vi ha en tots ifrån detta nu? 87x4. Ja, vi. Snälla, Premier League. Frankrike. Mittback. Jag trodde det var Saliba först något. Renard tar vi att börja med. Snälla nu då. Mallard! Oj. Team of the season moments Mallard. Jag vet inte pris på henne. Men är det den nice eller? Alltså det är ju ett stabilt kort alltså. Jäkligt stabilt. 92 pace, 91 skott, 90 passningar och 95 i dribblingar. Det är ju ett okej kort, absolut. Det kanske inte är de bästa praise där plussen. Men ändå alltså. 75k, 80,
Ja, runt 75k eller någonting för henne. 93 rated malärd. Jag vill ju uppgradera mitt lag. Det gör jag ju inte när jag bara öppnar de här. Alltså när jag gör massa exchange hela tiden. Samtidigt har vi större chans att få tots. De kort vi verkligen, verkligen vill ha in i lagen. Folk säger att Havertz är nice. Han kanske är det. Vi kanske ska göra Havertz ändå, chatten. Han får ju som sagt uppgraderingarna. Plus att vi får Ödegård idag. Vi drar en poll, gör vi. Ska vi göra Havertz? Rösta ja eller nej? Ja eller nej? 81%. 17 röster på ja. Ja, men då tar vi och gör Havertz, chatten. Vi tar och gör honom. Det är kul att få in... Alltså, vårt lag är väldigt, väldigt mycket gamla kort, liksom. Och då kan vi även börja nu öppna lite dåliga... Alltså, vi gör Havertz. Vi öppnar 85x7. Och sen så slänger vi in, duplicates in. Vi kör, vi börjar med Bruno här. Vi börjar med Bruno Fernandes, vi har en dubbel. 85x7, vi har även en Ederson, där har vi det. Och det där är ju två duplicates. Jag tror att det där är två duplicates. Jajamensan, mycket duplicates. Titta här chatten, vilket jäkla paket ändå. Vilket jäkla paket, 80%. Vi tar och kör chatten, vi tar och skickar in Kai Havertz. Vi tar och påbörjar Kai Havertz. Vi tar och gör den dyraste truppen på Kai Havertz. Och där är han påbörjad. Där är, har vi committat, chatten. Vi har committat. Vi kan ta ett 87x4 bara för det här. Kom igen, tots. Tots, tots, tots. Snälla nu. Frankrike. Si. Koko! Nej! Benson! Vad har vi? Vad har vi? Nej! Släng dig i väggen, en Koko Benzema. Släng dig i väggen. Vi har drejer för tredje gången. Detta går snabbt nu. Detta kommer gå väldigt, väldigt snabbt Foka, att bygga klart Kai alltså. Vi tar och skickar in det där. Det är väldigt, väldigt bra blir det. Vi är väldigt, väldigt bra. Vi tar det till 87x4. Tots nu! Tysk jäkel. Vad har vi då? Ter Stegen. Ah, Neuer. Det är ju rätt så lågt. Han är ju 87 endast. Det betyder att... allt annat som är bakom Neuer är också 87 som sämst. Vi har en 88 och tre 87 är ett 87x4. Det är ju inte tillräckligt bra tycker inte jag. Det är det inte. Där då, vi tar och skickar in tredje truppen. Tredje truppen. Raul Kupp. Skit i honom. Där då chatten, fjärde truppen inskickar på Kai. Väldigt, väldigt trevligt. De tre dyraste och den billigaste är nu inskickad. Vi tar det här 85x2, vi kör. Vi kör lite större pack. Vi har en tot, snälla Premier League. Snälla Premier League. Italiens CM. Vi börjar med bara hela, jag har en dubbel. Snälla nu då. Kan vi ha en PL-tot? Kan vi ha dagens första PL-tot? Vi har inte fått en av än så länge. Greenwood och Mallard har vi fått. Men. Bansa. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-bansa. Alltså vi har ju en tots. Det har vi. Ja men det har vi. Fast vad nice. Två tots inskickade. En 89 rated trupp inskickad också på Kai. Är det sista 89an? Kanske. Det kanske det är. Vi tar det här någon chatten. Prima Premier League-spelarpaket. Det här är alltså ett 45k-paket. Men allt är från Premier League. Premier League, team of the season. Vi har en tots. Vi har en tots, kom igen! De Bruyne! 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 De Bruyne, team of the season! De Bruyne! De Bruyne! Såja! Såja! Fan vad sjukt alltså! Förra året chatten, då packade vi Team of the Year, De Bruyne. Och i år så packar vi Team of the Season, Kevin De Bruyne. Åh, Kevin De Bruyne! Åh, Kevin De Bruyne! Jäkla stört chatten. Så jäkla stört. Det här är på mitt konto, Ludvig. Ska vi kika lilla priset på honom också, eller? Nej, men alltså. Åh, herregud, alltså. 2,8, 2,7 miljoner för Kevin De Bruyne. Nej, men alltså. Det är ju helt otroligt, här. Det är helt jäkla otroligt. 87 pace, 95 skott, 99 passning, 94 drivningar, 84 försvar, 86 i fysik. Whip pass, brytningar, första till slag, press proven och även triviala. Alltså herregud, han har inte precisionsskott. Frågan är om vi kör, gör vi så här kanske? Så här blir det väl. Så här blir det. Ut med parken. Så jäkla start alltså. Vilket kort.